Jag skulle vilja tala om den helige ande. I Bibelns undervisning så är Gud både Fadern, Sonen och den helige ande inom en gudomlighet som manifesterar sig på tre olika sätt, minst sagt. Det är svårt att definiera. Men istället för att göra det, så låt mig börja med hur Bibeln beskriver själva skapelsen. Att när jorden var öde och tom och mörker var över djupet och tydligen en katastrof hade inträffat med en tidigare skapelse som vi känner till från naturvetenskapen, att det kan ha funnits existenser och perioder genom årmiljoner. Men då står det så här, att Guds ande svävade över vattnet. Och sen började själva skapelsen ta gestalt. Och när det skedde så förklarar Bibeln att det Gud ville, det blev genomfört tack vare Jesus Kristus, som beskrivs som ordet. I begynnelsen var ordet. Han formulerade det som sen den helige ande åstadkom. Det finns en psalm i Bibeln som anknyter till det här och som säger så här, att när hela skapelsen tog gestalt, då sände du din ande och då skapades det och då förnyar du jordens ansikte. Det är psalmen 104. Och sen finns det en annan mycket spännande kommentar i samband med att Gud tillät katastrofen under Noas dagar. När människorna hade kommit så i uppror och tillät sig så mycket av ondska att Gud helt enkelt ville börja om på nytt. Och då står det på ett ganska märkligt sätt i Bibeln att Herren sa: min ande ska inte bli kvar i människorna för alltid på grund av deras förvillelse. Och sen bestämde sig Gud för att begränsa människans ålder till 120 år som allra högst. Så småningom blev det 70 eller 80 år som genomsnitt. Men vad man förstår av Bibeln är att hela mänskligheten och hela skapelsen med all skönhet och all mångfald, den är skapad av Guds andes liv. Och jag tror ibland när man talar om andlighet och anknyter till kulturen eller atmosfären i samband med en stark upplevelse, då är det en upplevelse av Guds ande. Konstnärer, skönlitterära författare, poeter, forskare, stora tänkare har ofta fått sin idé och sin framgång på ett ganska oförklarligt sätt. Och jag tror att det finns ett andligt inflytande som härrör från Gud och som är Guds andes gåva. När till exempel även icke-troende, till och med fientligt sinnade människor mot Gud, drömde som farao i Egypten, Nebukadnessar i Babel. Och det finns fler exempel. Heliga drömmar som hade avgörande betydelse. Så talar Gud genom sin ande. Men kan jag förklara det här så att det riktigt blir klart? Låt mig säga att jag är pensionär och jag får min ekonomi utav Anders Borg, vår finansminister. Tror jag åtminstone. Men jag har aldrig träffat honom. Aldrig mött honom. På det sättet kan man vara välsignad som människa
av Guds andes inflytande utan att ha någon personlig relation. Och vad Jesus sen kom att tala om, och även Gamla testamentet beskriver, det är att vill man komma in i en personlig gemenskap med Gud, då måste man bli född på nytt, väckas till andligt liv. Ungefär som en slocknad mobiltelefon eller en tv-apparat som inte är nätansluten. Den måste få liv. Och det sker genom bön när vi närmar oss Jesus Kristus, ber om förlåtelse, befrielse från synd, dåligt samvete, får en inre klarhet, får kontakt med Gud genom Kristus. Och då sänder han den helige ande som beskrivs som en hjälpare, som vill vägleda, som vill påminna, ge goda råd, ge styrka, energi. Och det är något mer än det här allmänna inflytandet. Då leder det till en personlig gemenskap med det gudomliga. Och det är oerhört avgörande om man ska få vara ett redskap i Guds hand. Och inte minst med tanke på evigheten. Det finns ett andligt liv som varje människa har fått del av. Och när vi dör, det står också i en av psalmerna, då tar Guds andes liv ifrån oss och kroppen blir död. Men om vi då har fått en vänskap till det gudomliga, då tillhör vi en himmelsk verklighet. Och vi går inte in i en idel tomhet av mörker, utan då hämtas vi in i en ändå mer fördjupad tillhörighet, i en himmelsk härlighet. Det här är så viktigt. Och det är det här som gör det så spännande att vara kristen. Att uppleva den helige ande på ett personligt sätt. Jag är rädd för att det är många idag som kallar sig kristna och säger att man tror på Gud och även att Jesus är en verklighet. Men man kan beundra på distans, läsa i Bibeln och ha en viss uppfattning, men är ändå väldigt främmande för den här riktigt djupa personliga relationen. Det är svårt att beskriva när det händer, som beskrivs som en uppfyllelse av Guds ande. Som att bli född på nytt. Faktum är att det beskrivs ofta som en riktig förälskelsens upplevelse, en kärlekserfarenhet. Och när det händer, jag har varit med om det några gånger i mitt liv, så är det genomströmmande, omslutande. Det vibrerar av liv och energi. Man upplever sig som omfamnad av gudomlig värme och ljus och kraft. Och man vet fast man inte ser, man känner det fast det inte är fysiskt, att nu är Guds närvaro totalt en verklighet. Det här skulle jag önska dig. Och det kan du få uppleva. Det är det som har haft den stora betydelsen till befrielse från dåliga vanor, från tvivel. Det har blivit en klarhet, en sorts inre syn. Det är vad Bibeln säger, att vår inre öga ska få se. Du behöver det här. Det ger dig din inre frid och styrka som du just nu saknar. Och nu vill jag be, för jag kan inte prata fram det här. Det är bara den helige ande själv som kan ge dig det här. Be med mig. Herre, nu ber jag för den medmänniska som har en tro som är famlande, en vilja som är vacklande,
en längtan som ibland känns motsägelsefull. Men det finns en ärlighet, en vilja ändå. Och vi kan inte ens samtala oss igenom detta mörker av många frågor. Men du kommer oss till mötes. Tack vare Jesu Kristi försoning. Genom din heliga andes närvaro. Och nu ber jag för denna min vän som är med mig här. Att det ska hända någonting som är mer än allt vad ord kan uttrycka. Låt min vän få en närhetsupplevelse av din härlighet, ditt ljus, din närvaro till andligt liv på ett personligt sätt. Tack att du hör vår bön. Amen.